Vi har ett problem. I förra videon så spacklade jag i våra väggar med finspackel för trä. Sånt som man använder inomhus. Och sen fick vi den här kommentaren. Och vi tänkte ju liksom såklart att det skulle spricka. Men vi tänkte att vi får leva med det. Men det vi inte visste var att det finns elastiskt superspackel. Först och främst så vill jag tacka den här personen som kommenterade. Tusen tack! Alltså du har hjälpt oss så många gånger. Vi är ju som sagt bara nybörjare i det hela den här resan. Så vi vill tacka dig jättemycket. Till vårt problem. Vi har ju redan spacklat. Och nu måste vi försöka ta bort det så mycket som möjligt. För att kunna spackla på nytt. Jag vet inte riktigt om det går. Okej, så här är grejen. Vi sa upp vår lägenhet, sa hej då till det vanliga livet och köpte en buss. Och började bygga vårt drömhem på jul. Vår plan är att resa jorden runt. Så följ med oss på vår resa i en Mercedes-buss. Jag har i alla fall slipat allting nu och ska spackla. Det ska bli minusgrader imorgon. Men det stod att det härdar ganska snabbt. Så att jag tänker att det är lugnt. Lite läskigt. Men vi kör bara. Men först behöver vi lite energy. Alltså jag har gjort såna här monsternaglar. Jag ska visa er. Som är helt sjuka. Ser ni eller? Det är mina nyårsnaglar. Men de är inte jättebra att jobba med. Så att det kommer att bli en utmaning. Speciellt att spackla med. Men vad gör man inte för att vara lite extra fin på nyår? Shit. Gud vad det luktar där inne. Det där är inte bra för hälsan. Shit vad sjukt. Jag tror nästan det var typ det svåraste jag har gjort i det här bygget. Att spackla med det där. För att det var så rinnigt. Det bara rann och typ andra gången jag blandade så tog jag ändå typ dubbelt så mycket härdare för att jag tänkte att det kanske behöver bli lite tjockare konsistenser. Men alltså det rann ändå. Alltså det här med att bygga buss på vintern. Min känsla med att bygga buss på vintern är helt annorlunda mot vad min vibe var på sommaren. Alltså på sommaren var det, du vet, det var nice väder, det var sol ute. Det var kul att filma för att det fanns så mycket naturgrejer man kunde filma. Och jag vet inte, det var bara så här, man längtade, det var ute i bussen. Och nu känns det bara så här kallt där ute och vi står i en lada typ som är jätteosmickrande och filma. Och du vet så här, jag försöker ändå vara ganska pepp och typ så här som i förra videon. Du hängde upp typ ljusslingor, du vet kommer ljus. Men vintern är inte min grej alltså. Det är, och jag tror också så här att jag älskar vintern om det är kallt och det är snö på riktigt. Alltså så här, men här i södra Sverige, vi har inte haft snö en enda gång. Och vi går in i januari typ snart.
Alltså vi har haft 2 månader vinter och det har bara regnat och det har varit grått. Klart vi har haft fina dagar med sol, men jag vill ha snö. Jag är så avundsjuk på er som bor uppe i landet, i Stockholm och uppåt i Norrland och allt det här. Alltså jag tycker att ni ska vara glada för den snön ni har fått. För här är det bara så här grått. Man går in i typ en grå vägg när man vaknar. Alltså en grej som jag ändå måste vara väldigt tacksam över är att vi kunde ju faktiskt bott i Norrland där det är typ 30 minus. Då hade vi inte kunnat göra någonting. Så att jag tänker att vi får se när bussen är färdig. Kanske bussen är färdig om 5 år. Eftersom att det ska bli minusgrader om någon dag så tänker jag att jag får passa på, för att vi gjorde ju inte våra julhus färdiga med den här karosserikittet på andra sidan. Så det är någonting jag ska göra nu medan det faktiskt ändå är plusgrader. Man får vara glad för det lilla, som man säger. I det enkla bor det lilla. I det lilla bor det enkla. I det enkla bor det lilla. Vi gjorde i ordning våra insidan på våra dörrar. Men får det lukta. Men en grej som inte vi gjorde, eller som jag gjorde när jag gjorde i ordning dem, det var att ta bort den här. För det här är ju inte original. Jag undrar lite vad det är bakom här. Det är ju inte jättesnyggt. Och frågan är om man kan göra någonting annat där. Så jag tänker jag ska se om jag kan få bort det här och kolla vad som är bakom. Alltså jag kommer bli så ledsen om jag hittar henne med rost nu. Så. Den var ganska fin. Ja, det var spännande. Jag har faktiskt undrat vad det har varit bakom den helt. För jag vet att det inte har varit original. Och jag är inte helt nöjd med den här heller. Jag har satt ut nya skruvar här för den är fastskruvad. Så jag skulle behöva spraymåla dem. Och sen det här är lite sönder. Här måste vi göra någonting. Så frågan är om vi kanske inte bara köper helt nya insidon. Det ska bli intressant att se hur det här blir att slipa sen. Och liksom hur... Så jäkla coolt att det är elastiskt. Härdaren tog ju slut. Det var ju bara 15 gram i den lilla tuben. Så att antingen tog jag för mycket eller så... Då sa jag att det skulle vara så stor som en golfboll. Och så skulle man ta 3-4 centimeter härdare. Men... I don't know. Ja, vi får se om problemet är löst helt enkelt. Men det återstår att se. God morgon. Alltså himlen är så fin idag. Vi har fått snö. Gott nytt år på er. Alltså det har varit så fint idag. Vet ni vad? Vi har äntligen fått snö. Jag är så glad. Äntligen. Jag har längtat så mycket efter det här. För att det gör så stor skillnad i ljuset ute. Och i bara humöret. Det vet ni väl kanske. Jag hoppas att det ligger kvar nu i och för sig. Nackdelen är ju dock att det blir minusgrader. Idag var det 4 och det gör ju att vissa saker stannar upp i bygget. En annan grej som stoppar upp bygget är att vår bil har gått sönder. När Alice skulle köra till jobbet häromdagen så började den hacka när han accelererar upp. Jag har varit med om det innan och vi tror att det är en tändspole som har gått sönder. Så vi har lämnat in den på lagning och sådär, men med tanke på att det har varit jul och julledighet och mellandagar och nyår och sådär, så kanske det kommer dröja lite innan vi får bil. Vilket gör att vi inte kan köpa material till bussen.
Så vi får väl se vad det blir av den här veckan. Jag ska i alla fall slipa här inne. Spacklet som jag gjorde igår har ju torkat. Och nu ska det slipas. Ja. Det här var inte det lättaste att slipa. Alltså det är så svårt att få det jämnt. Och det känns nästan som att man tar mer på träet än vad man tar på spacklet. Det kändes som att det var lättare att slipa det andra spacklet än att slipa det här spacklet. Det kommer nog bli mycket slipande innan det blir helt jämnt. Men det är en fördel är i alla fall att vi ska täcka de flesta väggarna. Vi ska ha typ, så det är typ 3 väggar som verkligen kommer synas i bussen. Så det känns ju också rätt skönt att så här, det är 3 väggar vi kanske behöver lägga lite extra mycket arbete på för att det ska bli så bra som möjligt. Resten av väggarna spelar typ ingen roll. Så egentligen hade vi inte behövt spackla dem. Men man vet aldrig, man kanske får för sig att göra om i bussen eller någonting sånt och då vill man ju inte göra om liksom allt grundarbete. Men 3 väggar behöver i alla fall vara top notch. Det kommer bli mycket spacklande i några videos framöver. Och mycket städande också för den delen. Jag har varit och hämtat lite mat. Fisk och bönor med lite sås. Det började snöa igen ute. Så jävla mysigt. Ett tips. Näringsgäst på grönsaker är så himla gott. Och det är så nyttigt. Gud, jag var så hungrig. Jag typ slaktade den här. Men nu är det dags att slipa. Undrar hur många videor ni kommer få se mig slipa. Ali har liksom delegerat det arbetet till mig. Alltså det här slipandet. Jag skulle inte önska det på min värsta fiende. Det är inte roligt att stå i taket så här. Jag uppskattar ändå ett riktigt bra träningspass. Men det här är inte kul. Alltså jag kommer ha riktigt stora axlar sen när vi är färdiga med den här bussen. Alltså gud. Vi hade kunnat göra det enkelt för oss. Vi hade kunnat välja att sätta upp lister. Vi hade kunnat välja att inte spackla. Men vi vill inte det för att det här kommer bli så mycket snyggare tycker vi än vad det hade blivit om man hade satt upp lister överallt och liksom skit i de här skarvarna och sådär. Vi vill att det ska liksom vara, alltså taket och väggarna ska vara så smooth som möjligt. Vi tror att det kommer bli riktigt snyggt sen när det är färdigt. Så att man får bara kämpa på. Jag tänker faktiskt att jag ska fortsätta slipa här. Det är inte jätteroligt för er att titta på det här. Och ses vi imorgon. Så fint idag. Ja. God morgon folket. Klockan är 8 på morgonen och det är -9 grader. Och jag kan säga så här, det är riktigt jävla kallt. Men det finns ingen dålig väder, bara dåliga kläder. Så jag har extra kläder på mig nu. Jag ska först börja med att gå och sätta på värme i bussen.
hoppas att ni har haft en bra jul, bra nyår. Jag jättegärna vill veta vad era nyårslöfte är. Det tycker jag är väldigt spännande. Mitt är ju att jag vill gärna börja kallbada detta året. Det är verkligen en prio. Något som man vill men så jobbigt och svårt. Och det ska jag faktiskt börja med idag. Sen vill jag ju också börja löpa. Och inte så här 1-2 gånger om året typ. Utan verkligen enligt schema. Typ så här 2-3 gånger i veckan. Så skriv gärna vad era nyårslöfte är. Det här har varit sjukt kul att läsa det. Det är nya tag nu 2025. 2025 kommer bli det bästa året någonsin. Så, vad ska vi göra idag? Jo, jag ska fortsätta med att sätta taket i fronten. Men först ska jag gå och hämta alla verktyg jag ska ha. Så börja såga och mäta och allt. Det är ju absolut en fördel att vara lång. Men va? Slut! Men nej! Oh my god, hoppas inte de tog slut. Yeah! Så där då folket, jag är nästan färdigt. Jag har bara en liten bit kvar som ni ser. Men det där tror jag vi ska vänta med för att vi har lite mer el att fixa i det hörnet. Så det ska jag låta vara där så länge. Som vi alltid gör. Våran dörr, det är väldigt rostig på nedersidan. Och Kajsas pappa har redan jobbat med den och svetsat. Men jag behöver såga lite till. Det har varit jätteskönt att få klart den och sätta dit så att det blir lite varmare i bussen. När man fixar sån svår rost så måste man ju ta en bit i taget. Så då har vi fixat den här biten. Sen går vi över till översidan. Och sen sidorna och sen undersidan. Så det blir många små bitar. Annars så blir det jättesvårt att fixa det. Också för att det var helt... Alltså ni som har följt med, ni vet ju hur det såg ut. Det är så mycket rostigt att man inte vet om exakta måtten liksom. Så att man tar bara en liten bit i taget. Sen får vi testa och se om den passar. Och passar den så är det jättebra. Annars måste man försöka göra om och så. Och som alltid, säkerheten går först. Jag vaknade idag 5:30, satt och pluggade 1,5 timme, sen gick jag ut och jobbade. Så jag ska gå antingen fika eller försöka äta lite lunch. Nu kom solen fram. Om en liten stund så ska jag uppfylla min nyårslöfte. Jag ska i alla fall åka och kallbada. Det kommer bli ett helvete, men... det är ju hela meningen med det, alltså att man ska pusha kroppen, göra det man riktigt kanske inte vill göra.
Så det ska ändå bli kul att se lite hur man mår efter. Är jag taggad? Inte ett skit. Kommer det bli skönt? Möjligtvis. Ser det bra ut? Det ser jättebra ut. Thank you. Thank you. Det blir skitbra. Ja, det blir det. Har du sovit gott? Ja, ganska. Du är en krigare. Ja. Du ska till jobbet nu snart. Ja. Kolla, vi typ matchar lite. Så, färg på jackan. Ja. Jag vill bara säga att du har varit så duktig med spacklet. Tycker du? För jag har ju inte varit här sen Nu, sen... länge, sen julen. Ja. Det ser bra ut. Ja. Alltså Vad känner du, hur har det gått? Alltså jag funderade lite på det, för jag sa det igår när jag var och slipade, att det var väldigt svårt att slipa bort typ det som liksom det överflödiga, men när jag typ kollade upp lite och googlade lite så tror jag att jag la för tjockt lager. Okay. Att man ska liksom lägga ett väldigt tunt lager, låta det torka och sen lägga ett tunt lager till. Jag tror det var därför det var så jobbigt att slipa bort det. Så att vi får se hur det blir. Alltså jag tror typ att vi kommer inte veta det förrän vi lägger på färgen. Ja. Det är bra om man lär sig. Vi får, vet ju, det blir bättre och bättre. Jag tycker att du är jätteduktig i alla fall. Det ser ändå bra ut. Ja, alltså det var jättesvårt att jobba med. Alltså det bara rann och det var svårt att slipa och det... Men jag hoppas det blir bra sen. Det tror jag. Jag är så rädd att det ska bli så här... Att det inte ska bli jämnt. Ja. Men fan vad duktig du har varit som gjort färdigt taket. Ja, det... Ja, vi har lite gått bra. byten kvar där också. Ja, exakt. Det ska vi... Alltså, jag vet inte riktigt hur vi ska göra. För där tror jag vi behöver göra en mall. Så att det blir ganska perfekt. Och jag är ju jättedålig på sånt. Men, men vi löser det. Vi får fixar det nästa vecka. Också när vi har bilen. Ja. Det kommer bli nice när vi får tillbaka bilen. För nu känns det som att så här, det blir lite svårt att köpa material. Typ. Ja, det gör ju det. Nästa vecka ska vi köpa golv. Ja. Det blir spännande med golv alltså. Man vet ju inte riktigt vad som passar typ. Nej, det kommer bli så svårt tror jag. Ja. För det är också så att det ska ju matcha köket. Och så ska det ändå vara så pass neutralt att det inte blir liksom... Ja, vi får se. Jag har typ en aning, men jag vet inte om det passar liksom med det som vi övriga vi har planerat. Det får ni inte missa till nästa veckans video när vi kollar golv. Ja, kul! Vad sjukt att vi ska köpa golv. Ja. Riktigt sjukt. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att likea, prenumerera och svara på vad era nyårslöfte är. Det har varit sjukt spännande. Hej då! Hej då!